Hallå där, hörni, välkomna tillbaka till en till reaktionsvideo. Jag vet att jag har tagit typ 2 eller 3 dagar utan en video, och det fick liksom vara så. Våran streak på typ 90 dagar är faktiskt slut, men jag kommer fortsätta mata videos som vanligt. Tycker ni att det är kul med dessa reaktionsvideos, då måste du lämna like. Och har du inte prenumererat på kanalen, för att jag gör det, för jag vet att det är typ 70% som kollar som inte prenumererar. Idag ska vi ta och kolla på min favoritkanal på YouTube. Det är faktiskt det. Det är Allsvenska Productions. Och det här är en video som släpptes för 1 år sedan. Och det är när spelare gör mål mot sin gamla klubb i Allsvenskan. Och jag hoppas att vi har någonting riktigt, riktigt grisigt här. Jag vet inte om det har varit någon övergång mellan typ Hammarby AIK eller AIK Djurgården. Alltså, ni fattar sen, någon derbyklubb med övergång sådär. Har det varit det? Skriv i kommentaren om det har varit någon liksom en bomb, som att hade varit Cristiano Ronaldo gått från Real Madrid till Barcelona. Ni fattar. Är det någon som gjort den här förbjudna övergången? Vi tar och kollar i alla fall. Kör vi. Sören Riks mot Göteborg. Okej. Det här har jag sett, det här målet. Det är ganska snyggt alltså. Det är ganska snyggt det där. Och så buar alla. Film eller firade han. Åh, vad man hör dem bua. Gör han 2 mål? Ja. Och han firar också. Och han firar också. Okej. Okay. Kennedy Igboanike mot Djurgården. Här är ju någon som gjort den övergången. Ja, okej. Okay. Han gör det. Han säger kalma. Han blir glad sen. Ja. Jag vet inte om han blir glad, men... AIK tror den där. Jävligt snygg tror jag. Simon Tern mot AIK. Han spelar till AIK alltså. Det visste inte jag. Det som är mest intressant är att se om de firar mot gamla klubben. Det är det som är mest intressant. Han gör 2 mål! Och han firar ju som en galning. Då kanske inte var någonting... Han kanske inte var i AIK så jättelänge, vad vet jag. Okej, okay, Ajeti mot BP. Ja, den styrdes. Han firar. Han firar. Ah, det var en avgörande match och mål det där. Just nu någonting. Ja, den där nickar han i mål. Ja. Ja, åh, målvakten gör bort sig lite grann. Han gör det mot sitt gamla lag. Mot gamla laget, jajamän. Carlos Strandberg. In mot Strandberg. Ja, vänta, vad gör han då? Ja, okej. Visar inte jättemycket känslor eller reaktioner faktiskt. Jävla... Hur fan, då inka. Verkligen. Smäller in det. Åh, han gör 3-2. Han gör 3-2 också. Carlos Strandberg. Det var så synd att han gick till Saudi så pass tidigt. Han gick ju dit väldigt, väldigt tidigt. Innan det ens var en grej, liksom. Han följde man från om det var någon VM när han spelade. Jag vet inte om det var U18, U19, U17. Jag har ingen aning vad det var. Men det var någon gång. När man följde, jag minns det så väl när jag följde dem. Och då vann där och spelade. Åh, vad snyggt! Oj, oj, oj! Vilket jävla mål! Och han gör så också, ja. Gör mål mot sin gamla klubb och ökar på till 2-0. Helvete, vad snyggt det där var. Han firade inte, nej. 3-0 mot Göteborg. Han igen, Kennedy. Rogic. Och den här gången för eller Örebro alltså. 1-2. Och det är Igboanike som håller sig framme. Sabovic. Jase. Det är synd att det är covid-säsong. Annars känns det som att man hade kunnat bua att alla Helsingborgssupporterna. Jag vet inte. Adam Erikssons kommit. Åh, det bollen går i mål. Vad är det för mål? Bollen går i mål. Han kom på. Det var som att han kom på. Han blev glad för målet och sen ja. Mjällby jublar. Lantz jublar. Covid-säsongen. Mikael Boman. Är inte han typ... Jag kanske bara... Jag gissar ju som vanligt liksom. Är inte han lite Mr... Halmstad tillsammans med han Johansson. Vad heter Andreas Johansson. Mittback. Och det är Mikael Boman, den tidigare HBK:aren som gör målet i 80. Sent mål också, Sebastian Andersson. Och här Sebastian Andersson. Ja, är det den Sebastian Andersson som är ute i Tyskland? Heter han så? Jag vet inte. Den före detta djurgårdaren gör 1-0. Gud vad det såg enkelt ut. Badiba. Så långt där borta där också ett farligt läge på retur. Ja, han kommer från Sundsvall, det visste jag inte.
Han gör två mål också. Ja då. Han springer och är glad. Det är han. Men det var inget så supermålfirande var det ju inte. Han sprang och var glad båda gångerna. Gör ett hattrick! Snyggt. Hattrick alltså. Jajamän. Hjalmar Ekdal mot... Just det. Men här är väl inte så mycket hard feelings va? Eller? Han var ju Hammarbys utvecklingslag va? Han fick väl aldrig riktigt spela i A-laget va? Han firade i Stockholms derby fan. Rasmus Lindqvist, jajamän. Får han tillbaka den bollen. Rasmus Lindqvist, och vad bra han gör det. Jajamän. Firar han, jag vet inte. Åh jävlar vad snygg tröja. AIK gör 2-1 genom Rasmus Lindqvist. Jag vet inte om han firade. Han blev uppfångad av liksom lagkamraterna. Sigthorsson. Kommer in som gillar utmana och hittar in också för Sigthorsson, och det är mål. Oj, det var tidigt mål. Det är mål för IFK Göteborg. Och han gör det direkt. Ah, det är två mål. Jo då. Han firar också. Eller han är inte ledsen att han gör mål. Två mål på 37 minuter. Det finns även en till video på det här också. När det är ännu nyare. Han... Ja? Var han inte inne? Han firade. Jävla mål. Vilken jävla träff det var. Det kändes som att de var så jävla hård. Här kommer Dyrestams inspel. Ertan Feysula får bollen och skjuter i stolpen och mål. Han firade inte, nej. Han firade icke. Titta på Ertan Feysula som... Det är så nära att den där går ut. Det är ett väldigt vackert... Två mål i samma match. Jajamän, och han är likadan där också. Det där, alltså, man respekterar det, men jag tycker också att det är kul när det är en shitshow när någon firar mot ett lag. Igen som nickar in 2-0. Efter det fina inspelet. Han gör ju mål på sina kompisar och sina fans och sånt där. Jeppe mot Falk. Ja, det här ska bli intressant att se. Det är ett jävla drömmål också. Det där är helt sjukt. Ja. Det där är helt brutalt, det här målet. Han är så jävla kung, Jeppe, alltså. Fan vad kul att se honom i en annan, alltså i en större liga. Jag vet inte om han kommer vara kvar i Holland nu, jag tror det va. Tar sig in i straffområdet. Rogic. Michael Omo. Och här kommer Rogic i mål. Han är likadan. Jajamän. Och han... Sanna shit show alltså. Okej. Okay. Han firar. Sanna firar. Han skiter i alltså. Sonko Sundberg. Och den studsar inte ut över linjen. Det är bara att spela vidare. Han var väl i Sundsvall en stund va? Och bollen är i mål. Ja, det ser. Man ser det på reaktionerna också. Man fattar ju de som firar som inte har varit där liksom och fått chansen och sådär. Det har varit lite sura miner. Men någon som har spelat där i några år, det förstår man ju liksom. Det fattar man ju då liksom. Vad gör målvakten? Pakonate. Aj. Han firade inte där. Men här kan jag tänka mig att det är samma sak. Att han kanske inte har fått chansen i Malmö och sånt. Nu gissar jag bara. När man går till lag som Sundsvall liksom. Jag vet inte. Men där, han firade inte. Men fan, han har aldrig hört talas om honom. Gör 1-0 för Djurgården. Snyggt avslut alltså. Erik Israelsson. Verkligen öppnar upp sig och skjuter sådär. Vrider upp hela kroppen. Han firade också. Edari. Skjuter i mål. Det är 2-2. Omar Edari. Alltså det är bra gjort. Det är bra gjort. Här har vi nästa video också. Ja, Edvard känner mot Degerfors. Jag tror inte han firade, men sen är det Tärn också igen. Det där, vill ni se den videon, då får ni ta och skriva det i kommentarerna. Jag är fan sugen på att kunna
kolla på den också. Det är jävligt kul att kika på detta. Det kommer komma en ny reaktionsvideo imorgon. Ni kan skriva i kommentarerna som tidigare om det har någon som gjort den här förbjuden. Eller en övergång som väckte starka känslor. Har det varit någon sån i allsvenskan? Skriv det i kommentarerna så syns vi i nästa video. Ta hand om er, så hörs vi sen. Hej då!